här är en av två filmer om historiska kartor. I denna kommer vi att visa exempel på olika typer av äldre kartor och deras historia, medan den andra beskriver hur du kan gå tillväga för att hitta dem. Filmerna riktar sig främst till dig som är skogsägare för att visa hur man kan hitta och tolka äldre kartor och förhoppningsvis kunna koppla tidigare markanvändning till befintliga naturvärden, forn och kulturlämningar i skogen. Regionmuseet Skåne använder ofta historiska kartor för att undersöka hur landskapet har förändrats över tid. Därför kommer också många exempel från våra hemtrakter här i Skåne. De äldsta kartorna var enkla, gjorda från minnet, till exempel genom att rita i sanden eller rista i sten. Den äldsta kända kartan härstammar från 2300 f.Kr. Och hittades i nuvarande Irak i form av en bränd lertavla. Den tidigast kända kartan över Norden och Baltikum är Karta Marina från 1539 och togs fram under 12 års tid av dåvarande ärkebiskopen Olaus Magnus. I Sverige tog kartframställningen verkligen fart år 1628 då en matematiker vid namn Anders Bure fick i uppdrag att mäta upp detaljkartor över i stort sett hela landet. Han snabbutbildade 6 lärlingar som sedan begav sig ut i landskapet och började framställa kartor. Lantmäteriet var fött. Bure och hans lärlingar tog fram detaljerade kartor på bynivå som vi idag kallar äldre geometriska kartor. Detta var storskaliga kartor. De är alla snarlika eftersom det bara var 7 personer som ritade dem. Vi hoppar lite längre fram i tiden. Kartor från slutet av 1600-talet till mitten av 1700-talet kallar vi för yngre geometriska avmätningar. Nu fanns det 18 lantmätare och de tenderade till att ta sig lite konstnärliga friheter vid till exempel utformningen av kartornas skalstockar eller kompassrosor. Både de äldre och yngre geometriska avmätningarna fokuserade främst på byarnas inägor. Skogsmarken som ofta låg på utmarken karakterades därför sällan. Burmans karta togs fram i militärt syfte för att avläsa framkomlighet i landskapet, vilket gjorde skog viktig att kartera. På kartan är den uppdelad på barr och lövskog. Den är unik i sitt slag, eftersom det är nästintill korrekt inmätning av Skåne från denna tid. Under 1700-talet genomförde statsmakten det så kallade storskiftet med syfte att öka produktiviteten på jordbruksmarkerna med större odlingsenheter. Storskiftet inleddes 1757 och pågick fram till början av 1800-talet. Med detta kom en ny upplaga av geografiska avmätningar i form av storskifteskartor. Här är en storskifteskarta som är framtagen vid ett skifte av Åraslövs utmark och utägor. Kartbilden i sig ger viss information om skogen, till exempel med namn som Avenboksbacken. I kartans tillhörande lantmäteriförteckning kan vi hitta mer information om trädslag och annat. Under A i kartans tillhörande förteckning kan man utläsa att skiftet var beväxt med al och en. Nu blir man ju nyfiken på vad som växer där idag. Storskiftesreformen hade inte det genomslag ute på landsbygden som statsmakten hade hoppats på. Det gick långsamt. Folk var rädda för förändring. Men 1782 tillträdde den här mannen, Rutger Macklin, på Svaneholms gods i södra Skåne. Friherre, militär, politiker och skiftesreformist. Han satte startskottet för nästa jordreform. Stadgan om enskifte som inleddes 1803 här i Skåne. Enskifteskartorna är inte lika många som storskifteskartorna, men visar i stort sett detsamma. Ett rationaliserat brukande av jorden med sammanslagna åkrar och nya gränser. Även skogen delades upp mellan byborna. Den här kartan över Skurup med flera är en av de första enskifteskartorna. Den gick faktiskt först under benämningen storskifte, men kom senare att kallas för enskifte.
Storskiftet och enskiftet pågick parallellt i början av 1800-talet, men fortfarande var det inte alla byar som skiftades. 1827 kom förordningen om laga skifte, som i stort sett gick ut på att varje gårdsägare skulle ha 2 skiften på åker och ängsmark samt 1 i skogsmarken. Detta gjorde även att utmarken delades in och karterades. Till skillnad från stor- och enskiftet blev laga skifte riksomfattande med några få undantag. Laga skifteskartor kan ibland redovisa 2 tidslager i samma karta, det vill säga tiden före och efter skiftet i samma kartbild. På 1860-talet fanns det hela 500 lantmätare vars huvudsakliga uppgift var att mäta in de skiftade byarna. Detta gjorde att den övriga kartläggningen i landet prioriterades ner. För att få bukt med detta inrättades en militär fältmätningskår i början av 1800-talet som startade en topografisk kartläggning av hela Sverige. I Skåne togs den skånska rekognoseringskartan fram 1812-1820. Över hela Sverige karterades generalstabskartan från 1860 och framåt. De här kartorna är småskaliga till skillnad från de storskaliga geometriska avmätningarna och skifteskartorna. De ger alltså inte en lika detaljerad bild av ägoförhållanden och markanvändning eftersom de togs fram för att visa framkomlighet i landskapet. Man ritade ut topografi, vägar, byar, vattendrag, sjöar, sankmark och skog. På kartan här symboliseras skog med cirklar eller stjärnor beroende på om det är en löv- eller barrskog. I slutet av 1800-talet hade kartläggningsmetoderna utvecklats och skiftesverksamheten hade börjat avta. I början av 1900-talet ändrades fastighetsmarknaden i takt med att det infördes nya bestämmelser om lagfarter. Förändringen ledde till ett behov av en karta som redovisade fastigheter. Den häradsekonomiska kartan som togs fram mellan 1859 och 1934 beskriver utöver fastighetsgränser även markanvändning, vegetation, bebyggelse, kommunikation och gränser. Även den är en småskalig karta. På kartan symboliseras barrskog som kryss eller stjärnor och lövskog som cirkelsymboler, precis som på generalstabskartan. Från 1937 började Sverige fotograferas från ovan. Dessa flygfoton är i sig en skatt. De ger mycket information om hur landskapet såg ut och har förändrats under 1900-talet, framför allt gällande skogens utbredning. Dessa flygfoton användes som grund till nästa riksomfattande karta. Den ekonomiska kartan upprättades mellan 1935 och 1978 och redovisar fastigheter och registerbeteckningar. Skogsområdenas utbredning går att utläsa genom att man ser det underliggande flygfotot. Nu har vi lite kortfattat gått igenom den svenska kartografins historia från Lantmäteriets start 1628 till den ekonomiska kartan på 1970-talet. För att få mer handfasta tips på hur du söker fram de här olika kartorna, titta på vår nästa film. Vi ses då!